Några dagar efteråt fick jag veta att professor Coleridge hade blivit häktad tillsammans med upprorsmännen och att man hade hittat en utförlig anteckningsbok med fotografier och personbeskrivningar över hans bekanta och förbindelser. Bilden på mig i trappan fanns också med och en extra påskrift. Misstänkt. Men vad skulle han ha den här boken till? Ja, han måste ju känna igen den riktige Coleridges umgänge. Vadå den riktige? Ja, titta på det här kortet så får ni lösningen på gåtan. Det är ju två Coleridge. Nestor och Alfred. Tvillingar. Ja, jag misstänkte ju att de var två. Men hur gick det för den riktiga professorn då? Han hade hållits fängslad i en källare i flera veckor. Han hade blivit bortförd just innan han skulle resa till Sydavien och bestulen på alla sina papper. Det förklarar ropen i telefon. Och varför han plötsligt såg så bra och hade slutat röka. Ja, då har väl inte jag så mycket mer att uträtta här i Sydavien. Utan jag får tacka för mig. Och inte minst för den finaste minnesgåva jag någonsin har fått. Den gyllene pelikanens orden. Den kommer alltid att påminna mig om den gyllene pelikanen på kung Ottokars spira.